Men hej, välkomna till en helt ny video på min kanal. Idag är det jul! Och jag tänkte göra något special. Som ni såg nyss så byggde jag dig där ni ser i bakgrunden här. Där. Det är ett köpcenter och ni såg bara så här. Men det är en julspecial, så jag tänkte ha en rundvisning om min värld. Vad ska du göra? Ja, sen skulle jag två här. Vi börjar i mitt hus. Här är mitt hus med världens största trapp. Men det är inte så intressant. Men här har Marianne gjort. Va? Ja, jag sa till henne det att det sa jag typ med bror. Ja, nej, jag har gjort det med dig. Men jag har nu. Här är ett stort hus. Som jag kommer in i en liten säng ikväll och kommer jobba. Spelar in att det är ett flygplanshus typ. Här ska det stå lagar om flygregler och sånt. Ja, det är skönt att ni har det så bra. Och här är flygplanet. Mark 2. Ja, Mark 1. Som uppfinnsen av mig. Jag kopierar då Slamsites. Och så har vi... Pappa, jag spelar in! Sorry. Och här har vi mitt ungdomshus. Mitt ungdomshus. Våra ungdomar. Inte stående. Det är mycket stim på det. Och här har vi min... Så railroad som går, det är den som går och åker åka runt. Nej, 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 Jag tänkte att vad gjorde det för dumhet nu igen då? Här är det några idéer, till exempel uppfylla muren, större towncenter, köpcenter, badhus, farmdistrikt, byggdistrikt och slott. Så där. Nu ska vi åka vidare. Jag håller på att spela in, jag gör en julspecial. Gör en julspecial till YouTube. Vad sa du? En julspecial. Jaha. Vi ska åka hem. Så! Där åkte du ut. Oj. En stor motorbomma. Där. Hopp. In här. Nej, inte så fort. Men du kör ju så fort. Bostrar så som sitter i gång. Jag vänder på spåret och drar hit. Hur ska det bli i Spanien tror du? Bra. Tror du? Jag tror att det blir bra. Vet du det att du är pappas ögonsten? Mm. Mm. Min också. Har du tänkt dig mot sådana spelet där? Minecraft, så grafiken är ju ingen, det är fyrkanter, allting. Enkel grafik. Mm. Och det är Sven som kom på det.
Och han vart multimiljonär på det spelet. Här skulle jag tro. Men det, är ju så, det finns ju så mycket spel som är mycket mer avancerade. Mm. Och han hade ju sina medhjälpare. De fick en algeran av honom. Han sålde det. Mm. Men nu hittar du att sådana delar, det är ju roligt för barnen att sitta med. Det är ju roligt, men det är aldrig det. Ja, men det finns ju spel som är byggspel. Kan du snacka om det här någon annanstans jag spelar? Jag spelar faktiskt in en ljusspecial. Jaha. Då bara gå till åka till stadshuset. Nej, raka berget. Ja, du älskar. Ja, du älskar. Det hade du fint. Någonting som man inte kan bevira i pengar. Ja, så. Så om vi går upp här och tittar. Så vems hus i hela världen är det här för mig? I min senaste video så lade jag upp det här. Filip börjar bygga på det här. Det är Filip hus. Så han ska börja bygga på sitt hus här. Och tillbaka till den där lilla kors. Nugget. Come on.
tur så är inte det där. Sen, jag tror det här är Jakobs. Här är sängar där bakom. En liten trappa. Jaha.
Jag
Ska vi börja slå oss om det? Ja. Kom. Där är Trudy Tino. Det passar på Gajas. Ja, Trudy Tino. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hej då!